Bengt Liljedahl har långsiktigt och målmedvetet byggt upp Liljedahl Group som en internationell industri- och handelskoncern med verksamhet i Europa och Kina. Industridivisionerna tillverkar och vidareförädlar valstråd av koppar och förädlar valstråd av stål. Handelsdivisionerna säljer och servar verktygsmaskiner, Volvos lastbilar och Volvos Renaults personbilar. Alla bolagen i koncernen har ledande positioner på sina marknader och representerar starka varumärken. Huvudkontoret ligger i Värnamo och omsättningen är nu cirka 8 miljarder med 1300 anställda. Ja, för mig betyder det mycket att man får uppskattning för det man håller på med. Och så jag är väldigt tacksam över att få vara med i det här fina sällskapet och känner oerhört stor ödmjukhet inför det. Jag tror att jag är väldigt målmedveten för det första. Jag tror att man måste vara det och sen är jag nog väldigt, väldigt engagerad i det jag jobbar med. Och jag tror att jag att aldrig ge upp även om det är svårt ibland. Det är väl det som jag tror kännetecknar en entreprenör, att även när det blåser motvind så kommer man på någon idé för att vända det till en fördel istället. Vad tror du att det betyder för svenskt näringsliv att det finns såna här utmärkelser? Jag tror att det betyder väldigt mycket. Jag tror att de här entreprenörerna, de vill ju i första hand inte ha ära och berömmelse, utan de vill förverkliga sina idéer och sina drömmar. Men jag tror ändå längst där inne så finns det ändå en glädje när någon utifrån kommer och säger att vad bra du har gjort det, vad fint du har gjort det för Sverige. Och vi värdesätter det du har gjort. Så därför så tror jag att de här medaljerna är ett erkännande av att allt det slit som de har hållit på med och som de gör, det är någon annan som ser och värdesätter. Och det tror jag man behöver få höra ibland.